Luftens rörelser och planetariska vindar. Jag kommer idag att gå igenom i den här videon så går jag igenom varför vi har globala vindar, alltså vindar som blåser över hela jorden, sådana stora vindar. Nu talar jag inte alltså om de här lokala vindarna som vi har i skärgården och i bergen, utan vi talar om sådana som rör sig tusentals kilometer på ett visst sätt enligt ett visst mönster. Och allting grundar sig på det att solstrålningen fördelas ojämnt då på jorden. Och nu ska vi inte glömma att den här jordaxeln lutar 23,5 grader mot ekliptikan, alltså rotationsplanen. Här har man ritat en rak. För att visa nu här bara att vi har vändkretsarna, vi har kräftans och stenbockens. Och mellan vändkretsarna så kan solen stå i zenit och den kallas zenitalzonen. Och det är det här området här som får mest solstrålning, alltså strålningsöverskott. Man brukar kalla det överskott för att det kommer mer helt enkelt strålning och värmer upp jorden mer än vad den skulle behöva. Här då norrut och söderut från kräftans vändkrets, ju mer norrut och söderut vi far, desto häftigare blir strålningsunderskottet. Och nu är det som så att där solstrålningen absorberas i marken, och ni vet ju alla att snö blir ju aldrig varmt heller för att det absorberas dåligt, det reflekteras bort från snön. Och berggrund och kontinenterna tar ju emot betydligt mer värme och absorberas betydligt mer värme än haven. Så på en sån här värmekarta, satellitkarta över jorden, så ser vi ju tydligt här att kontinenterna är alltid mörkare röda än oceanerna. Och så hittar vi sådana gula fläckar här inne på en kontinent, och då kommer man fundera att varför det här då svalare. Gult är svalt, grönt är ännu kallare och sen blått och violett är riktigt kallt. Nå, här ser vi ju tydligt att om ni vet lite geografi så vet ni att Amazonas regnskog ligger här. Ni hittar också havströmmarnas inverkan, om man tänker att havströmmarna, här kommer en kall havström och gör att den här, det förskjuts lite. Och om vi nu tänker, här har vi då Sahara, alltså vi har öken, och mellan vändkretsarna hittar vi ganska lätt här vad det är som varmast, och det är då subtropikerna och tropikerna och där är strålningsöverskottet. Och underskott. Vid ekvatorn har vi då en gul rand som löper genom hela ekvatorn, lite förstås i vågor på grund av då andra faktorer som havströmmar. Varför det är hela tiden sen gulare rand vid ekvatorn, det är att det regnar otroligt mycket vid ekvatorn på grund av att solen står i zenit ofta, och då blir det häftiga konvektionsregn som aningen kylar ner. Vid ekvatorn bildas det alltså ett konstant lågtryck. När man rör sig till 30:e latituden så har vi nedfallande luft från ekvatorn som då kommer att bilda ett häftigt, häftigt högtryck på norra och södra halvklotet, och ungefär, eller en majoritet av jordens öknar ligger ju just här vid hästbreddernas högtryckområde. Sen har vi ett subpolärt lågtryck som Finland då ligger i, och tyvärr gör det här ju att Finlands specifika klimat med mycket regn och svalt, det är ju vårt stora bekymmer. Och sen när vi rör oss då till polen, Arktis och Antarktis, så har vi här ett högtryck, ett polärt högtryck, och mellan högtryck och lågtryck kommer det att börja röra sig luft, alltså vindar. Så olika delar av jorden värms upp olika mycket, och därför vill då både havströmmar och vindar jämna ut det på det sättet att varm luft bort från ekvatorn till kalla områden och kall luft från norra och sydliga kalla områden mot ekvatorn. Det är både havströmmar och vindar som jämnar ut det här, strävan efter jämvikt eller ekvilibrium. Nå, av den solstrålning som kommer ner då mot jorden, så ska vi inte tro att all solstrålning når jorden. Ni ser att pilen här är tjock, sen blir den smalare, smalare och smalare. Så det är bara 51% av solstrålningen som då härstammar från solen som absorberas, sugs upp av land. 6% reflekteras, alltså bouncear bort av atmosfären, 20% studsar bort från moln och 4% från spegelaktiga ytor, alltså från snö och annat, bouncear bort då, alltså studsar bort från jorden och värmer inte alls upp. Så bara 51% av land, 3% absorberas av moln,
16% av atmosfären. Och sen av det som har absorberats i marken och i molnen så kommer då utstrålningen då att ske, alltså utstrålning av värme ut i rymden kallas albedo, alltså utstrålning. Och en stjärnklar natt har ni märkt på vintern, det är alltid då som vi får de här minus 20, minus 25, för albedon är alltid större när molnen inte är som ett tak och absorberar värmen och gör att det studsar tillbaka. Så stjärnklara nätter är det alltid kallare på grund av att då kommer ju värmen helt obehindrat åt att stråla ut. Man brukar säga att albedon är större när moln inte finns på himlen. Nå, varför är då det här himlen blå? Nå, det är nu inte, har nu inte egentligen någon desto större vikt i det här ämnet nu, men att många brukar undra det. Jag brukar bara säga att det beror ju på ljusspridningen. Det är att i troposfären, vi hade ju fyra atmosfärskikt och blåa våglängderna av ljuset vi tittar. När vi talar om solen så vi att ljusets spektrum, synliga ljus hade ju både röda, gröna, gula, blåa våglängder och det är de blåa våglängderna som sprids i troposfärens partiklar och då uppfattas himlen som blå. Många tror att det är det att vi har 70% oceaner på jorden av all yta, men det är ju inte oceanerna som reflekterar och gör den blå, utan det är då ljusspridning. Högtryck och lågtryck är någonting som folk brukar ha jättesvårt med att förstå. Det är ju grunden till att förstå en vind. Nå, solen då lyser mot jorden. Värmen absorberas i marken och när marken värms upp så börjar det stiga varm luft uppåt. Så absorbering, kortvågig strålning in, absorbering, långvågig värmestrålning börjar darra uppåt. När varm luft stiger uppåt så kommer den att nå kallare regioner i luften i atmosfären och när varm luft kyls ner adiabatiskt så kommer den att börja kondenseras till moln. Och vid det här stället där luften flyr från jorden uppåt så minskar trycket mot marken, alltså vi får ett lågtryck på det här området. Ni kan tänka er att det är händer som trycker ner luften, alltså luften väger ju en viss del mot markytan. Och om luft stiger uppåt så minskar ju händernas tryck. Händerna stiger uppåt då och trycket minskar mot jorden och ett lågtryck uppstår. 1013 millibar är ju medeltrycket och om det sjunker under 1013 millibar så kallas det lågtryck. Allt som är över 1013 högtryck. Nå, vi har fått moln. Och i ett lågtryck när de säger i TV, meteorologen säger att matalapaineen alue lähestyy Suomea, lågtrycksområde närmar sig Finland, så vet vi alltid att det är regn på kommande på grund av att kondenseringen till moln och regndroppar och nederbörd sker i lågtryck. Nå, luften har stigit uppåt, efter en tid börjar den fara åt sidan och när den har farit åt sidan tillräckligt länge börjar den sjunka. Och nu kommer det händer som börjar trycka neråt mot marken när luft sjunker. Och när luft sjunker så kyls den inte adiabatiskt ner utan värms adiabatiskt upp och trycket ökar mot markytan. Så nu har vi ett område här med ett högtryck, det skulle vara nordöstra Finland och så har vi sydvästra Finland har ett lågtryck. Och då vet ni att från högtrycket, vi har en stor ballong. Jag brukar rita en stor ballong med mycket luft inuti till höger och det är högt tryck, högtryck. Och så sätter man fast i den stora ballongens öppning en liten ballong. Släpper jag fingrarna mellan de två ballongerna och låter luften strömma emellan dem så kommer luften att strömma från den stora ballongen till den lilla ballongen tills de är lika stora. Det här är just vad vinden är. Vinden, luften alltså, vill från det område med mera luft till det område med mindre luft, från högtryck mot lågtryck och där blåser vinden. Så det stiger upp, kondenseras, far åt höger, sjunker ner, vi får ett högtryck och vinden blåser alltid från hög mot lågtryck. Och således vet ni nu vad högtryck och lågtryck är. Och det är det här vi ska få nu på den här globala skalan utförklarat. Vi har då ekvatorn, vi har 30:e latituden, vi har 60:e latituden Finland och vi har då 90:e Arktis och Antarktis norr och syd.
Vid ekvatorn sa jag att det kommer jättemycket solstrålning och marken värms upp och absorberar massor med värme och därför har vi alltid ett evigt molntäcke ovanför ekvatorn för det är ett lågtryck och det är kondensering av varm luft till moln och regndroppar. Och nu kommer luften alltså när det är ett lågtryck och det är ett strålningsöverskott kommer luften att börja stiga uppåt. Efter en tid börjar den fara åt sidan och sjunker vid 30:e latituden så där det bildas ett högtryck. Och jag sa ju att det regnar hela tiden vid ekvatorn och vid 30:e latituderna så finns det alla öknar i princip på jorden på grund av att där som luften sjunker är det högtryck och där är det torrt. Nu får vi vindar mellan det här 30:e latitudens högtryck och ekvatoriella lågtrycket. Och de här vindarna har ni hört, de heter trade winds. De användes mycket vid sjöfarten under 1400-talet när det var sjöfartsmakterna Portugal med mera som seglade på de stora haven. Och de blåser ju då från 30:e latituden än mot ekvatorn och ni ser att pilarna inte är raka utan de böjs mot höger på norra halvklotet och vänster på södra halvklotet. Och det har att göra med att jorden roterar ju hela tiden och då bildas det en så kallad rotationskraft eller Coriolis-effekt som kommer att vända vindarna och havströmmarna mot höger på norra och vänster på södra. Så vindarna blåser mot ekvatorn och kommer att driva havsströmmarna. Här går ekvatorialströmmen som strömmar från Sydamerikas västkust mot Australien. Och det här leder ju till många fenomen ni kommer att få lära er om senare kurser. Från hästbreddarnas högtryck så strömmar luften. Som ni ser, det sjunker luft här. Nå, vid Finland har vi det subpolära lågtrycket och här kommer alltså luft att stiga uppåt, blir lågtryck, regnar i Finland. Far åt vänster, sjunker vid hästbreddernas högtryck och bildar ett extra starkt högtryck där. Från hästbreddernas högtryck så far det också luft, varm luft mot norr och syd, samma på södra halvklotet. Västvindarna strömmar alltså mot Norden och mot Norges västkust. Och det är ju västvindarna som gör att Finlands lågtryck rör sig alltid från väst mot öst. Det är västvindarna som träffar skanderna och gör att det blir varma vindar när de sjunker, luften sjunker på skandernas östsida och kommer vidare mot Finland. Det är västvindarna som driver golfströmmen som gör att vi har 10 grader varmare klimat än latituder som inte då påverkas av golfströmmen. Sedan har vi ett högtryck vid polarområden, Arktis och Antarktis, för luft stiger från 60:e latituden och sjunker vid 90:e. Och då får vi ett högtryck och polarvindar blåser alltså mot vår kära polarfront, subpolära lågtrycket här. Polarfronten har alltid ostadigt väder och Finland ligger exakt mitt på polarfronten. Och orsaken till varför vi har så ostadigt väder är att varm luft kommer från hästbreddernas lågtryck och kall luft kommer från Arktis och då möts de och bildar en luftvirvel som börjar röra sig mot öst och det är ett lågtryck som ger regn. Så vi har högtryck, lågtryck, högtryck, lågtryck. Ekvatoriala lågtrycket, hästbreddarnas högtryck. Här har vi subpolära lågtrycket och polära högtrycket. Och här ser ni passadvindarna, västvindarna och polarvindarna. Det är tre planetariska vindar ni ska komma ihåg. Och de är samma på södra och norra halvklotet. Bara att pilen vänds åt ett annat håll på grund av Corioliskrafteffekten. Det var de globala vindarna. Så det här kapitlet är jätteviktigt att ni förstår varför vi har varmt på vissa ställen, varför vi har kallare på andra ställen. Det beror på att solstrålningen når jorden med olika vinkel och vi får mycket här och lite där. Sedan så ska ni också förstå vad ett högtryck och ett lågtryck är och det är, gick vi igenom på den här bilden. Ni ska veta att vindar alltid blåser från mera luft till mindre luft till högtryck mot lågtryck. Den här vattenbarometern kan jag bara förklara snabbt. Om det, så här har vi hemma hos mina föräldrar. Och om det är ett högtryck så kommer trycket att trycka ner i den här vatten. Det är av glas det här. Så trycker ner här och vattenytan stiger in i den här glaskupolen. När det är ett lågtryck så är det ingen tryck som trycker ner vatten i den här pipen och då kommer det att börja rinna ut därifrån. Så vid lågtryck så droppar det ner på golvet och vid högtryck så stiger vattnet här inne. Ni kan ju fundera lite på det här närmare. Det var det här timmen.